Hej och välkommen till redan jul. Är det redan jul? Mm. Inte än, men nej, snart är det. Då är det nionde. Och då är det faktiskt fredag också. Ja! Så snart är det helg. Friday. Fredag är det bästa dagen på hela veckan. Idag är det jultävling. Det är challenge. Det är challenge idag, ja. Mm. Och vilka är domare idag? Det är de som tittar, va? Mm. De som tittar är domare. Vi kommer sätta en sån här poll, en omröstning uppe i i1 som poll. Ni ser här ovanför oss. Och där får ni rösta då på vem av oss som gör den bästa kakan. Vi ska göra tre pepparkakor vars. Vi har kristyr som är röd, rosa, svart, vit och rosa. Så nu ska vi se till att fixa så fina pepparkakor vi kan. Ja, och vi kommer göra tre stycken var. Och ni får rösta i kommentarerna för vem som gjorde de bästa tre totalt. Och uppe i omröstningen för enstaka pepparkaka. Vi kör igång direkt. Ja, det gör jag. Oj, vad det här. Vad är det i sån här kristyr som du gör själv? Florsocker. Men det är jätteviktigt att du trycker ut det rätt från början. Ja, jag ska trycka ut rätt från början. Berätta istället vad som är i. Det är florsocker, vatten och karamellfärg. Okej. Okay. Jag har aldrig gjort det själv. Nej. Men nu vet jag. Nu ska ni få se på pepparkakshjärtan. Ska jag vilja lova er. Vi börjar med en sån här. Klassisk. Det jobbiga med den här challengen, det är att man kanske vill vara tyst och koncentrera sig. Det är inte så kul att kolla på då kanske. Jag är aldrig tyst och koncentrerad. Nej, sant. Sa jag, och var tyst och koncentrerad. Men du har julbakat, va? Ja! Med dina kompisar. I veckan så julbakade jag med mina kompisar. Är det möjligtvis så att du har lagt ut ditt ett fina pepparkakshus och iglo på Instagram? Har du inte gjort det? Nej, men jag kanske borde göra det. Jag tycker du borde göra det. Jag snapchattade i alla fall därifrån. Så att om ni inte följer mig på Snapchat, gör det. Eller grunder. Där som överallt annars. Du har ett ganska bra namn. Ja. Det är ingen annan som heter så. Nej. Visst är det bra. Jag kör ganska enkel design på den första. Mm. Jag gillar det här med svart. Vad har du svart karamellfärg eller? Ja. Vilken lyx. Det finns. Och jäklar vad du tar i! Ser ni hur mycket hon tar i? Tar shit. I? Ja, men du verkligen så ska göra sjukt fint. Ja, det är en tävling. Ja, okej, okay, ja, visst. Jag tävlar ju egentligen mot en tävlingsmänniska. Så jag får tror du inte det var så? Vad fan är detta? Det här är helt igensatt. Den här har jag använt innan. Mm. Den här var använt sedan tidigare. Vad fan är detta? Den här första klutten var lite torr. Svart färg till alla. Ja, det här var ju inte så kul att kolla på kanske. Jo. Jag kör på någon sorts randighetsdesign nu, tänker jag. Det gör jag också. Du kör ju på en annan sorts randighet. Du kör någon sorts ram utifrån och in. Mm. Jag ska vara ärlig och säga att jag har inte gjort mycket sånt här i mina dagar. Oj! Nu trillar Ella snögubben ner från igår. Jo. Du puttar ner den. Den här killen trillar ner. Jag sätter honom här. Han kan ligga här och sola lite grann. Varsågod. Tack. Jag försöker köra på en ganska stilren färgsättning, tänker jag. Svart och vitt kör på den här kakan. Men vadå, är du redan på kaka 2? Ja. Men va? Jag trodde vi skulle lägga tid på alla. Jag lägger tid på alla. Lagom tid på alla. Mm, va? Jag har ingen koll alls på hur tiden går. Vi har alltså 5 minuter kvar. Va? Och jag ska göra 2 kakor. Så what? Jag var lite mer realistisk med min tid. Shit, okej. Okay. Nu har vi kaka 1. Här har vi kaka nummer 2. Jag funderar på mer. Ah, nej! Jag tallar i min kaka. Jag funderar på om jag ska hotta upp min ena kaka lite grann. Jag vet inte hur. Åh, man skulle vilja ha live feedback ifrån när jag tittar där hemma. Ja. På att göra någonting juligt. För just nu är jag bara en helt svart kaka här. Brunt på svart. Hur tänker du nu då? Snirkligt? Mhm. Har du gjort sånt där snirkel för? Nej, men visst är det en superbegåvning. Det ser ut att vara någonting som du har tänkt igenom i alla fall. Ja, så
såklart. Jag kommer ju inte hit helt oförberedd. Nej, okej. Okay. Nej, det gjorde ju jag. Därför min första kaka ser ut så här. Helt igenmurad bara. Jag vet inte bara om man ska göra någonting. Jag ska ju nog sno din design. Nej! Nej, du. Stöld! Jag skulle bara våga. Jag kan göra en annan design. Som är inspirerad av min bara. Nej, det ser ut som en snopp. Tim. Jag skulle göra ett snirkligt mönster, men det blev en snopp-pepparkaka. Ja. Det var någon av er som skrev att Tim verkar väldigt omogen och inte så särskilt trevlig mot Ella. Ja, jag såg det. Nu ska jag visa er omogen. Här har vi en kaka. Jag tycker faktiskt min randiga blev väldigt snygg. Om jag får säga det själv. Och jag är ju inte alls partisk när jag säger detta. Nej. Men har du alltid gjort pepparkakshus när du var liten? Nej, varje verkligen år? Inte. Verkligen inte. Har du? Nej, inte alls. Men däremot har jag ju alltid pysslat. Ja, det har du gjort. Pyssel har alltid varit... Det här blev ju jättefult. Ja. Det här blev ju inte alls så fint som jag har en snoppkaka. Nu funderar jag på att göra någon sorts klassisk design här. En riktigt skandinavisk. Stilren historia. Jag behöver mer. För att rädda den här kakan. Fan, det är bara 2 minuter kvar. Är det så dåligt din kaka där? Ja. Är det någon som ska göra något juligt i helgen? Då vill jag se en kommentar där nere. Ja. Typ åka skridskor. Eller skidor. Eller pulka. Har ni snö? På vilket sätt är det juligt egentligen? För att det är bara snö när det är jul. Det är inte snö på sommaren. Nej, på sommaren är det inte snö, men det kan vara snö till påsk. Beroende på var du bor i landet. Oj, är det så? Ja. Jag vet inte, jag säger att ibland har det varit snö på min födelsedag. Jag fyller över i mitten på mars. Du ser, det kan faktiskt vara typ påsk vid din födelsedag. Ja, typ. Ja, men vad är detta, det här? Geggan, jag skulle göra prickar. Ja, den biter ju helt värdelös. Okej, nu lämnar den där. Jag tar den svarta. Nej, jag vill ha den svarta. Nej, men är den svart på Tim här? Mm. De här påsarna är grymma att spritsa ut med. Ja. Du ser, det är bättre att göra själv här. Än att... Kan jag få din, kan jag få den rosa nu? Mm. Tack. Jag bara bestämmer. Ni kanske inte kommer se vilken liksom... Jag tänker om färgglad klick. Sådär. Nu är jag klar med alla mina. Jag kan börja med att showcasea mina medan du är klart. Mm. Här har vi kaka 1 för Tim. Den är svart bakgrund. Och sen skulle jag göra ett sånt där snyggt mönster som alla gjorde, men det blev en snopp. Så det är min snoppkaka. Här är min kaka nummer 2. Och här har vi ett litet randigt mönster i vitt, svart och rosa. Väldigt snygg. Rösta gärna på den. Detta är en valkampanj, eller man måste köra fula tricks. Mm. Och här har jag en rosa ram med färgglada prickar. Så det är mina 3. Det är mina jag väljer att tävla med. Jag lägger upp dem här. Så man kan se den lilla kameran här. Mm. Så. Och Ella, vilka tävlar du med? Jag tävlar med... Där är mina tävlande. Du får fram saffran akta sig här. Det här är min kaka nummer 1. Din kaka nummer 1, och du väljer att visa upp den i den här lilla kameran. Ja. Gör vi så här. Lägger vi dem bakom, så. Okej. Okay. Det här är och det är någon sorts rosa ram, svart ram och vit kladd i mitten. Ja. Kaka och där, nummer 2. Det var det där mönstret jag skulle inspireras av här. Men det gick inte. Nej. Jag känner att jag klipper in en bättre bild sen kanske på kakorna. Och här är min kaka nummer 3 som det står till mitt hjärta. Ja. Gud vad kärleksfullt. Jag kanske skulle ha fått en gullighet. Jag gjorde en snopp istället. Du gjorde en snopp och jag gjorde ett hjärta med Timmy. Nu finns alltså en omröstning här uppe. Mm. Som ni inte får lov att missa. Nej. Så rösta på den tyckte var bäst. Jag tycker att vi hade en bra spridning på plätet här. Ja, faktiskt. Tycker jag med. Den var inte så dum. Den var faktiskt jättefin. Visst var den? Ja. Det ser nästan ut som ett fotbollslags tröja. Faktiskt. Minus det rosa kanske. Ja, fast med rött och sånt istället. Men rött och, eller svart och rosa passar ganska bra ihop. Det är jättefint. Svart, alltså svart, rosa och vitt heter det. Mm. Det är jättefint ihop. Ja. Verkligen. Glöm inte att rösta nu. Skriv gärna kommentaren också. Vad tyckte ni om snoppkakan? Ja, och vem vann helheten? Det får ni skriva i kommentarerna, så får ni bara rösta på
kaka på kaka. Exakt, kaka på kaka. Det är så vi gillar det. Ja. Mycket kakor. Eller tycker du till exempel att pannkakor är en det riktig frukost? Det är den bästa upplevelsen någonsin. Tycker ni att pannkakor är en riktig frukost? Bara pannkakor, ingenting annat. Hallå, pannkakor är en riktig middag. Bara pannkakor, ingenting annat. Jag väntar, just det, det är middag du säger, va? Ja, frukost, herregud, då kan man ju äta. Nummer 9. Är det den 9:e redan? Ja, och det är bara en sån liten paket igen. Mm. Skapa triss. En mistel! Så här. Så här. Du kan ta med dig, det blir sliskigt. En mistel är värd 150 spänn. Hur kan en mistel inte vara värd mer än 150 kronor? Jag kan säga, den här kalendern går väldigt högt. Ja. Det är inget bra alls. Nej, det närmaste vi är en julbock och det är det sämsta man kan vinna. Ja. Glöm inte ge videon en tumme upp. Mm. Prenumerera på Ellas kanal. Mm. Spana in våra Instagrams. Ja. I beskrivningen. Mm. Och sen så vill vi gärna höra från er vad ni tycker att vi ska köra för challenge nästa fredag. Ja. Bra. Då säger vi så. Mm. Nu ska jag äta upp lite pepparkakor här. Jaså? Hejdå. Skål. God jul.